Kommer tillbaka. Vi ska gå igenom 3.2 och jag tänker att dela upp den i två delar också. Därför det handlar om likformighet och trigonometri. Så jag ska gå igenom först allting om likformighet och sen del 2 ska vara trigonometri. Så att det är bättre att dela upp den. Okay, men hela 3.2 är ju sidan 128 till 143. Vi ska börja med sidan 128, det är likformighet. Vi ska definiera först. Jag vet inte vad som har hänt, men jag har skannat, det kom inte dessa, så jag tog med min mobil. Så ser ni att kvaliteten kanske är norrlunda. Okay. Förhållanden, definition där, förhållanden mellan motsvarande sträckor är lika. Det är definitionen. Så om jag har en triangel där och triangel. Om den förhållande med den är och förhållande med den är lika, då har jag då har jag likformighet och motsvarande vinklar är lika stora. Så om den här vinkeln är lika stor som den där, då har jag likformighet. Det kan vi också satsa här. Om två vinklar i den ena triangeln är lika stora som två vinklar i den andra så är trianglarna likformiga om den här är lika stor och den där är lika stora, menar jag. Då har vi likformiga trianglar. Så likformighet har de samma form, men de har inte lika stora. De behöver inte vara lika stora. Därför om de har samma form, lika stora, allting är exakt lika, då heter det kongruens. Men vi är inte där än. Det räcker att säga att likformighet, de är ja, nästan som en skala på när ni har lärt er om skala. Okej, vi tar ett exempel där. De två trianglarna, så här, har lika stora vinklar, är alltså likformiga. Beräkna de sidor som betecknas x och y. Okej, så det betyder att den här är likformig med den här och de är likformiga. Så om jag har x genom 48, deras förhållande ska vara 80 och 64. Det är deras förhållande. Så om vi skulle förenkla den här så har jag den här dividerar jag med 80. Nej, med 8 menar jag också. Den här är 10 åttondedelar. Aha, det går bra mer. Med 2 så 5 fjärdedelar då. Det betyder att den här x och 48, det ska vara 5 fjärdedelar deras förhållande också. Så vi ska titta om det är sant. 48 är lika med 5 fjärdedelar. Multiplicerar vi båda med 48 som vi brukar göra. Så att den här blir 1 och det här blir 12. Så x måste vara 60. Och det här måste vara 60. Vi ska prova om deras förhållande är lika. 60 genom 48. Vi dividerar det med, ja, vad blir det? 3 först då. Med 3 så har du 20 där genom 16 där. Och med 4. Med 4 så får jag 5 fjärdedelar. Så jag har samma förhållande. Och detsamma också med y. Så om jag har y genom 36 är lika med 80 genom 64. Men den här har vi sagt redan att det är samma sak som 5 fjärdedelar. Så y genom 36 är lika med 5 fjärdedelar. Om vi multiplicerar det med 36. 36, då har vi y är lika med, den här är 9. 9 gånger 4, 36, ja, då är det 45 här. Vi provar om det är sant, så har vi 45 genom 36. Om vi provar med 9 där, med 9, så har vi 5 fjärdedelar. Det är samma. Okej, okay. Nästa exempel. Trianglarna är likformiga, igen där här då. Båda är rätvinkliga.
Okej, okay, beräkna längden av hypotenusen, den stora triangeln. Okej, okay, den här. Men innan vi får göra det, vi måste räkna ut hypotenusen A först. Så har vi A upphöjt till 2 är lika med 2,5 upphöjt till 2 är därmed 6,0 upphöjt till 2. Så A upphöjt till 2 är lika med 6,25 är därmed 36. Och då har vi A upphöjt till 2 är lika med, vad blir det? 42,25. Och vad blir 42,25? 4. Okay. 40, roten ur 42,25 så är det 6,5. Så har vi roten ur till båda. Så har vi AR 6,5. Så den här är 6,5. Nu kan vi lösa uppgiften. Så x genom 6,5 är lika med 5 genom 2,5. Så ser du, den här är ju 2. 2,5 gånger 2 är ju 5. Så den här är ju 2. Så x genom 6,5 är lika med 2. Så multiplicerar båda led med 6,5. 6,5. Så har vi x är lika med 13. Så den här är ju 13. Deras förhållande är gånger 2. Gånger 2 är ju 13. 2,5 gånger 2 är 13. Det vet jag redan, den här. Gånger 2 är ju 12. Det här är ju 12. Vi tar nästa till. Här är det. En av dina uppgifter i boken. Vi sätter ett ljus framför en konvex lins. Så här då. Och fånga upp en bild av ljuset på en skärm enligt figuren. Figuren visar bilden blir förstorad och vänd upp och ned. Beräkna avståndet, det avstånd som är markerad med x. Den här då. Så om vi skulle titta på två trianglar, så har vi den här höj. Och sen har vi den här då, 135 minus x, därför att det här är ju x. Hela är ju 135. Och den lilla triangeln då har vi 2 och sen har vi den här ju x. Så kan vi beräkna x redan genom att använda 135, så tar jag med x genom x är lika med 7 genom 2. Om vi kan omvandla den här till 3,5 så har vi 135 x är lika med 3,5 x. Nej, oj, vilken klant. 135 minus x är lika med 3,5 x. Är där med x. Så har vi 135 är lika med 4,5x. Så om vi dividerar den med 4,5, 135 dividerar med 4,5, så får vi 30. Så har vi dividerar med 4,5, dividerar med 4,5, då har vi x är lika med 30 centimeter. Avståndet är 30 centimeter. Nästa. Hur lång är den sträckan som markeras med x i figuren? Så ser ni den här x. Så om ni ser två, som jag ser då, en stor och en liten triangel. Den stora triangeln har x är därmed 5,2, den här sida. Och den där liten triangeln, den här är min kvadrat där. Den här är ju 4,1. Okej. Och om du ser den lilla stora triangeln är ju 4,1 och därmed 9,9. Okej. Och här är det 5,2. Så nu kan vi lösa. Så har vi
X adalah med 5,2 genom 4,1 är lika med 4,1 adalah med 9,9 genom 5,2. Om vi multiplicerar båda led med 4,1 så får vi, mina räknare, ja, vi har 4,1 adalah med 9,9 är lika med, multiplicerar med 4,1. Så har vi 57,4 genom 5,2. Den där en. Så har vi x adalah med 5,2. Så om vi subtraherar båda led med 5,2, så har vi x är lika med. Dividerar med 5,2. Subtraherar med 5,2. Det är det 5,8. Det blir 5,8 centimeter. Därför att den som jag fick, ungefär ser du den, som jag fick egentligen är x är lika med 5,83846 och mer då centimeter. Så vi kan göra ungefär 5,8. Okej, okay. Den där som handlar om likformighet, sidan 128 till 131 och gjorde 3201 till 3211. Jag har gjort två stycken redan, så det är inte så mycket för dig att göra. Och nästa gång jag tänker att gå igenom trigonometri. Okej? Okay? Ha det så bra, vi ses till nästa genomgång. Hej då!